Hej och välkommen till, inte episod, men jag menar, en ny commentary på Titanfall. Det här är en Titanfall-match då jag pownar noobs och vinner matcher. Så ja, och det är attrition också, för att det går snabbast och jag tycker det är roligast. Och det är, capture flag och de andra matcherna. Alltså, när jag spelar själv så måste jag liksom spela någonting som går snabbt. För att annars blir det långtråkigt. Och om det är typ capture flag och jag spelar själv så blir det liksom så här. Men alltså, va? Ska jag spela detta själv nu? Ska jag liksom inte, du har ingen hjälp av någon lagkamrat som jag kan prata med liksom. Så det är lite sådär. Men ja, vi är tillbaka här med Titanfall. Och jag vet inte, jag har ingenting riktigt att prata om idag. Mer än att två saker som stör mig grymt mycket i Titanfall är Smart Pistol. Det är liksom typ det värsta som finns någonsin i hela världen. Jag avskyr det så mycket. Och här bara han försöker ninja hoppa med och jag bara nej. Och jag blir skjuten någonstans ifrån och jag bara nej. Och så dödade jag han. Och så får jag nästan panik för jag nästan dör. Och så kommer jag bakom han och bara boom. Men alltså jag blir så sur av någon anledning på Smart Pistol. Jag kan tänka mig att fler än mig blir också sur på det. Men alltså jag blir alldeles för sur. Det är väldigt, väldigt jobbigt. För att det är så lätt att bara gå upp och liksom. Det känns liksom som att man har ingen chans att ens reagera. Vilket man inte har. Man har ingen chans att reagera typ. Om man inte vet att det är någon bakom en. Om man inte hela tiden kollar bakom sig. Vilket man inte gör hela tiden. Då kommer, alltså, då kan han bara komma upp. Fucking ladda den här grejen. Och skjuta en gång. Och så dör jag. Det jag tycker inte om det alltså. Jag tycker de borde satsa mer på att lägga in mer assault rifles och sånt. Mer olika sorts vapen. Än en pistol som den liksom. Bara vad jag tycker. En annan sak faktiskt är, det är inte många vapen i detta spelet, vilket det är kanske okej, men det finns ett bra assault rifle, alltså en typ primary grej som är som carbine, den här carbine grejen som jag använder just nu då, eller som typ alla använder, för det är liksom den bästa. Liksom, det finns ingen som liknar den, som är varken bättre eller sämre. Det finns ingen som, alltså jag vet inte riktigt. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men jag tycker verkligen inte om den. Jag tycker om den. Men jag tycker verkligen inte om att det inte finns någonting som är liknande den en gång. Så ja, jag vet inte. Jag hoppas de lägger till mer. Ursäkta mig. Jag vet inte vad som händer där. Jag typ Jag hoppas de lägger till mer vapen i framtiden. Och jag har inte låst upp en enda typ ny Titan än. För att det har jag ingen lust med. Men här typ verkligen äger jag ut den Titanen. Titanen, ja, så säger man. Och nu har vi kommit halvvägs här. Jag vet inte vad jag ska prata om egentligen. Vi kan prata om, vad var det jag tänkte prata om egentligen? Någonting jag tänkte prata, just det, jag började på ett nytt projekt som jag inte kan säga någonting om. Men det handlar om, det är minst typ, det är många personer som är inblandade. Och jag siktar på att lägga upp den här, det är en video då. Jag siktar på att lägga upp den kanske i början av sommarlovet, förhoppningsvis. Det kanske till och med är lite för tidigt faktiskt. Så här är någon som roadar mig och det märker inte jag för typ nu. Och där bara kommer jag med den här electric smoke. Men ja, som sagt, det här projektet då, det är någonting som jag har sett. Jag började på ett liknande projekt förra året. Det blev aldrig av. Jag typ teasade det i flera livestreams och videor. I flera vloggar teasade jag det också. Pratade om det. Det är saker gick fel och det blev inte som det skulle. Och sen tappade jag filerna som jag hade före på min gamla dator. Som av någon anledning så kom inte de över när jag förde över alla filer. Så förhoppningsvis så blir det bra den här gången. Vilket jag antar att det blir, för att vi har redan kommit en väldigt lång bit på vägen. Faktiskt, för att det som jag hade mest problem med förra året då jag jobbade på ett liknande projekt, det har jag fixat. Så ja, och här dör jag av en titan som ramlar. Och jag blev nästan lite sur där. För att jag bara, jag dog av en titan som ramlade.
Typ så, ja. Jag har aldrig gjort det, jag har aldrig dödat någon annan titan med det. Jag tror det var en titan där i alla fall. Jag är ganska säker på det. Ja. Och när jag spelar in denna videon, alltså när jag pratar, så är jag i level 44 tror jag. Eller 45, någonting sånt. Så jag kan snart prestige, vilket jag tror att jag kommer göra. Åtminstone typ en eller två gånger, bara för att se hur det är. Och sen låta bli resten. Och ja, så det är planen för mig just nu. Det är väldigt, alltså det går snabbt att levla, det tycker jag. Men jag måste börja spela med mer folk. Jag vet att Carl ska köpa det, Victor ska köpa det. Det är typ, vet han, Tydd, när han spelar på 90GQ och sånt. Victor är såklart Red Vigges. Jag är ganska säker på att de flesta vet vem det är. Och sen Sigge har det ju, Sigge Minecraft. Vilka är det mer som ska eller har det? Jag vet inte riktigt. Vem är det mer som? Victor. Victor, en annan Victor. Jag kan inte ens uttala hans namn. Jag vet inte, jag vågar inte. Och här vinner vi matchen. 250 mot 126. Så det var ren utklassning igen. Nu vet jag inte vad jag ska nämna denna videon. För förra videon var ren utklassning. Så har jag hört min telefon sitta och vibrera här hela tiden. Men ja, det är en gruppchat som sitter och pratar. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer än det. Som sagt, det här projektet, jag hoppas att jag kommer kunna få upp det runt, eller i början av sommarlovet som sagt. Så ja, vi får se vad som händer. Det var nog allt för den här videon tror jag. Om ni inte har köpt Titanfall än borde ni nog göra det, för att det är så bra. Och om ni vill ha mer av Titanfall så får ni gärna ta och gilla videon, del massor, skriv något roligt i kommentarerna. Jag läser alla kommentarer om ni undrar. Det gör jag alltid. Jag typ, ibland är jag typ så här uttråkad och så bara sitter där och bara, åh, nu måste jag läsa kommentarer. Och så går jag läsa kommentarer. Så ja, om ni gillar videon, så ses vi i nästa video. Hej då.